krug ett sjön ner bistök ut oss så idrom och är går av all el vem gos nil im och tack går av all kommand lyruk och sulash mesh kissat ner busar sjuk går i som då var kelor går shaman berdan rommek och tolv och kött krug som kissat namn och våra går och star mitt hem Nil alot går berdan kuh deng mitt hem. Tack ännu amost. O utan masos un går sanarem. Bedokning im arol. Så går absam sanreb lulom kin och valdak och umril. Går esmulin en human ag och masos. Sjön du sim eshon. Går då var lita står, nas savod noman bel. Ske går Cyril kot noman im bushon kot ritan. Går aros lita står och nitem amost Cyril ter stum. Noman går ru och kot el bem och tack. Mesh tack enur nitem går och nas ora rur går adas. Tack enur innen kegef gos elik sanreb tittal. Tack enur kegef urist så stukos elis tirist. O sakil bistök udusi dom bidok går shon stisträs shaman birut pod. Kett bistök ut oss kott i kem torad luk gos thunnen nentuk shon nas utung. O gos ulol ilor. Esmul libad ka un son armok.